Om någon skulle fråga dig, vad tycker du egentligen om livet? Vad skulle du svara då? Att det är ganska kul, spännande, charmerande? Eller rent av att livet är toppen? Ja, det är underbart att leva. Eller skulle du svara att livet är ganska kämpigt och tråkigt? Ja, till och med meningslöst ibland. Jag kan hålla med dig att visst kan livet ha sin tjusning, men också sina dystra stunder. Men om vi frågar oss lite djupare, vad är det egentligen som är meningen med livet? Varför är vi här? Varför är jag här? Varför är du här? Vi föds och växer upp, vi skaffar oss utbildning, arbete, bildar familj. Och så går livet sin gång. Och vi äter och dricker och sover, arbetar och kopplar av, tar semester och roar oss. Och naturligtvis strävar efter att få det allt bättre och bättre. Och åren bara går, fortare och fortare. Och så en dag måste vi plötsligt lämna allt och bara grävas ner i marken. Var detta verkligen allt med livet? Vad följer sedan? Idel tomhet? Ingenting? Är det verkligen sant? Är det någon som vet? Är verkligen det här livet med graven som dess slut, allt som finns i tillvaron? Det är många som upplever det så, och de tycker att livet är meningslöst och till och med försöker förkorta det. För det hjälper ju heller inte att försöka trösta sig med att världen ska bli bättre. Att världssituationen idag tar modet i många människor, det är ju inte så svårt att förstå. Vilken realistisk människa finns det egentligen idag som vågar förutspå en ljusare framtid för vår värld? Men nu har jag en glad nyhet att berätta för dig. Och det är att han som håller hela världen i sin hand en gång steg ned till denna jord för att ge mening åt människans liv, åt ditt och mitt liv. Du förstår, Jesus sa att jag har kommit för att ni ska ha liv, och det i överflödande mått. Ja, Jesus sa att utan det livet som han vill ge, så hjälper det inte en människa om hon vinner hela världen men förlorar sin själ. Det finns alltså någonting som du kan förlora, men det finns också någonting som du kan vinna. För Jesus talar om ett andligt liv som han vill ge dig. Ett nytt liv. Hans eget liv. Och det betyder glädje och frid. Och det kommer att fylla tomheten i ditt hjärta. Människor över hela världen kan vittna om att Kristus har förändrat deras liv på ett underbart sätt. Och de kan säga att de verkligen har funnit meningen i livet sedan de började vandra med Jesus. Tror du på det? Hur är det möjligt? Är det inte bara inbildning? Nej, det grundar sig nämligen på ett historiskt faktum. Nämligen det att Jesus, Guds son, inte bara kom och bar vår synd på korset som du känner till, utan också att han stod upp igen från de döda. Han lämnade sin grav och vann en evig seger över döden själv. Och det är därför som man kan ge detta fantastiska löftet att den som tror på mig, sa Jesus, han ska leva om han än dör. Eller som han sa till Nikodemus som kom till honom om natten, att Gud älskade världen så högt att han utgav sin enda son för att var och en som tror på honom ska inte gå förlorad utan ha evigt liv. Det livet är en gåva och den kan bli din idag. Enda villkoret är att du tror att Jesus kan ta hand om din synd och du får ta del av hans liv. Vad behöver du då göra? Ja, liksom med alla gåvor, ta emot den. Hur då? Jo, genom att erkänna ditt behov av Jesus och ta emot honom i ditt hjärta. Då börjar detta nya liv. Ett meningsfullt liv som
aldrig kan ta slut. Har du någon gång funderat över vem Jesus egentligen var? Alla som hört talas om honom tycker nog att han knappast inte var som någon vanlig människa. Han föddes under enkla förhållanden i en krubba och utan att vara son till en jordisk far. Han växte inte upp med rikedom och han fick ingen hög utbildning. Men ändå förbryllade han redan vid 12 års ålder sin tidsvise män med de frågor som han ställde till dem. Bara 3 år av sitt liv var han aktivt verksam ute bland människorna. Han utförde märkliga ting, botade sjuka, uppväckte döda och han hade till och med makt med naturens lagar. Vindens stormande och vågornas raseri kunde han stoppa med bara ett ord. Och människor hopade sig omkring honom för att lyssna till hans undervisning. Men han skrev aldrig en bok. Men ändå är Bibeln, den bok som berättar om hans liv, världens genom tiderna mest spridda och lästa och älskade bok. Och han skrev aldrig en sång. Men ändå sjunger miljoner människor världen över med underbar glädje om just honom, om Jesus. Är inte det underligt? Men kan man nu verkligen tro på allt det här om Jesus? En del förnekar ju till och med att han verkligen existerat. Men allt färre människor gör så, eftersom man vet att också andra historieskrivare från den tiden talar om Jesus. Och flera av dem som skrev Bibeln var själva ögonvittnen och trovärdiga personer som ville stå för sanningen och var så övertygade om Jesu uppståndelse att de var villiga att dö för sin tro. Andra menar att han måste ha varit mentalt rubbad eftersom han gick omkring och sa att han var Guds son. Kanske ledan av storhetsvansinne. Men med en sån syn blir det svårt att förklara hur han kunde tala med sån visdom och hur han kunde visa sån kärlek. Han tog sig verkligen an människor. Människor som var i nöd och som erkände sitt behov och kom till honom i tro. Så Bibeln ger oss faktiskt inga symptom på en sinnesrubbad Jesus, utan istället en klartänkande, sund, intelligent person som var i stånd att älska människorna och att framlägga för oss den högsta etiska lära som världen känner. Tänk bara på hans bergspredikan, där han bland annat sa att allt vad ni vill att människorna ska göra er, det ska ni också göra dem. Han sa också att vi ska älska vår nästa så som oss själva. Har du tänkt på att om allt vad Jesus sa om sig själv verkligen var lögn, hur kunde han då uppvisa en så moraliskt hög karaktär och i sin lära själv fördöma både lögnen och alla hycklare? Ja, frågan om vem Jesus var är verkligen svår för den som inte vill acceptera hans egna ord om sig själv. Nämligen att han var Guds son som kom till oss i människogestalt. Kanske de flesta människor i alla fall är villiga att erkänna honom som en stor personlighet som hade mycket att lära oss människor. Kanske ett bra exempel att följa. Men vad menar han då när han sa att jag är vägen, sanningen och livet? Och att ingen kommer till Fadern utom genom mig. Han gav oss själv svaret. I sin kärlek, sa Jesus, kom han för att dö för oss. Vilket innebar att han själv tog på sig straffet för din och min synd. Men det stora med det här var att han därigenom blev vägen för dig och mig tillbaka till Gud.
Tänk om det är sant att Jesus verkligen har öppnat en möjlighet för oss till gemenskap med Gud själv. Skulle då inte du vilja gå den vägen? Du gör det genom att tro på vad Jesus verkligen har gjort för dig och bjuda honom komma in i ditt liv. Då blir din skuld förlåten och du får frid med Gud. Om Jesus är den han sa att han var, då kan han verkligen också bli vägen till Gud för dig idag. I vår tid så finns det väldigt många människor som upplever hur deras liv är tomma och innehållslösa. Och nu undrar jag om det är likadant med ditt liv. Om det är så att du upplever tomhet i ditt liv. Och du kanske många gånger har undrat, varför är det så att fastän jag har så många saker och har så mycket så att jag egentligen skulle vara tillfredsställd, och ändå är jag inte tillfredsställd. Jag skulle kunna ge dig ett svar varför du upplever på det sättet. Det är så att de flesta människorna, de bara tillfredsställer sin kropp och sin själ. De föder sin kropp, de klär den, de fyller sin själ. Men så glömmer de bort att Gud också har skapat en ande i dem. Och de kommer inte att bli helt tillfredsställda. För en Gud kommer in i deras ande. Och de kommer inte uppleva verklig lycka och harmoni och verklig tillfredsställelse, för en Gud finns där i deras liv. Och det är därför du känner tomhet. Det är därför att Gud inte är i ditt liv. Jesus säger så här: jag har kommit för att det ska vara liv, och detta är över nog. Han kom för att ge dig liv. Han kom för att du skulle få mening, för att du skulle få lycka, för att du skulle få frid och för att du skulle få harmoni. Och när du tar emot det här livet som kommer från Gud, så får du också uppleva verklig tillfredsställelse. Nu kanske du undrar så här: hur ska jag kunna ta emot det här livet? Ja, det var en man i Apostlagärningarna 16 som frågade precis samma sak. Och Paulus svarar honom med de här orden: tro på Herren Jesus så skall du bliva frälst. Så frälsningen och det här livet, det kommer genom att du tror, inte genom att du gör. Du börjar inte att läsa Bibeln och börja gå i kyrkan och börja bedja och börja bli en bättre människa. Du blir inte en kristen genom att göra dessa saker, även om en kristen gör det. Utan du blir en kristen genom att förtrösta på vad Gud gjorde i Kristus på korset. Genom att du sätter din förtröstan, din förlitan på att när Jesus stod på korset så dog han för din synd. Och när du tror detta och tar emot detta, det är då du blir en kristen. Så det är genom tro som du får uppleva den här frälsningen, inte genom gärningar. Och låt mig illustrera det här. Tänk dig att du har ett hjärtfel. Hur ska du bli av med det? Inte bli av med det genom att du försöker att göra en hel massa saker. Utan det enda sättet att bli av med ditt hjärtfel är att gå till doktorn. Och när du kommer till doktorn så konstaterar han att du har hjärtfel. Och så ger han dig en medicin. Och så säger han dessa ord: ta den här medicinen. Och när du har tagit den några veckor, så kommer den att hela dig. Och du diskuterar inte med doktorn. Du tror vad han säger. Och så handlar du på hans ord. Och så börjar du ta in medicinen. Och sen blir du helad efter en tid. Nå, Bibeln säger att vi människor har andligt hjärtfel. Bibeln säger att alla har varit syndat. Och enda sätt att bli av med min synd är icke att försöka göra en hel massa saker. Det enda sättet är att gå till Gud.
Och när jag går till Gud så kommer Gud säga saker och ting till mig. Och när jag tror dessa saker och handlar på dem så kommer jag erfara hur synden försvinner i mitt liv och hur Guds eget liv kommer in i mig. Och det är på det sättet jag kommer att bli frälst. Så när jag kommer till Gud så kommer han säga att när Jesus dog så dog han för din synd. Och han kommer säga att om du bekänner din synd så kommer jag förlåta din synd. Och så blir du renad ifrån dessa synder. Då diskutera inte med Gud. Försök inte att säga emot honom. Utan tro och acceptera vad han säger. Du har synd i ditt liv. Det är därför det är tomt och innehållslöst. Men om du går inför Guds ansikte den här stunden, bekänner din synd och tror på att i samma stund bekänner, så tar han bort din synd. Därför att han dog på korset för den här synden. Om du tror detta så kommer du också erfara att denna synd försvinner och att detta liv som kommer från Gud kommer in i dig. Det är allt vad du behöver göra. Och sen när du har bett den här bönen så kan du vara fullt förvissad om att du kommer att gå till himmelen och att du kommer att bli frälst. Låt oss bedja tillsammans. Fader, vi tackar dig att du är här. Och jag bekänner min synd inför ditt ansikte. Och jag ber att du ska förlåta mig. Och så ber jag dig, Jesus, att du kommer in i mitt hjärta. Och att du, Jesus, tar din boning i mig. Amen. Vi möter Herrens ord genom aposteln Jakob i det fjärde kapitlets åttonde vers. Där det lyder, nalkens Gud, så skall han nalkas eder. Alltså en uppmaning av Gud till människan att träda honom närmare, att nalkas honom. Genom att glömma Gud och gå egna själviska vägar och följa egna begärelser kan man komma längre och längre bort från Gud. Gud vill inte detta, eftersom han vet att detta är människans olycka. Därför lyder kallelsen i ordet nalkens Gud. Det som skapar avståndet mellan Gud och människan är synden. Syndens natur är sådan. Om människan alltså älskar synden och vill hålla fast vid den, är hon själv orsak till att detta avstånd skapas. Genom synden kommer människan i oppositionsställning till Gud. Människans inre reagerar mot Guds rättfärdiga krav. Och hon blir, som Paulus säger i Romarbrevets femte kapitel, Guds ovän. Det är detta som skapar distansen mellan Gud och människan. Dessutom upplever syndaren med sitt sjuka samvete rädsla för Gud. Detta visar oss redan Adam, då han sökte gömma sig för Gud sedan han hade syndat mot honom. Och rädsla för Gud bidrar givetvis till att avståndet blir större och större. Men för att komma undan syndens följder ska man inte fly från Gud, utan man måste fly till Gud. Detta vill Herren göra klart för oss genom ett ord av profeten Jesaja, där han vill låta syndaren förstå att det är Gud själv som är syndarens räddning. Kom, låt oss gå till rätta med varandra, säger Herren. Om era synder är blodröda, så kunna de bliva snövita. Och om de är röda som scharlakan, så kunna de bliva så som vit ull. En kallelse från Gud till en svag, syndig människa om rättegång skulle naturligt nog annars väcka skräckkänsla hos syndaren. Men för att ta bort denna bävan hos syndaren, så förutskickar Gud i kallelsen att rättegången kan avlöpa till syndarens fördel och räddning.
om syndaren är botfärdig. Skulden blir efterskänkt vid botfärdighetens ögonblick, ett ögonblick av nåd. Detta lär oss att förstå hur Gud vill hjälpa och frälsa. Han ömmar varmt för den vilsekomne. Skriften lär oss också på vilket sätt vi ska nalkas Gud. Det sker genom ödmjuk bön. I konung Davids 50:e psalm säger Herren: åkalla mig i nöden och jag ska hjälpa dig och du ska prisa mig. Och i den 51:a psalmen heter det: ett förkrossat och bedrövat hjärta ska du Gud icke förakta. Till ödmjuk bön hör ett botfärdigt hjärta. Med en obotfärdig bön kan man inte komma Gud närmare. Människan måste vara villig att bli frälst från sitt gamla syndaliv. Skriften säger: den som sin synd bekänner och övergiver, han får barmhärtighet. Men den som sin synd fördöljer, honom går det inte väl. Och på ett annat ställe i skriften står det: den ogudaktige övergiver sin väg och den orättfärdige sina tankar och vände om till Herren, så skall han förbarma sig över honom och till vår Gud, till han skall beskära mycken förlåtelse. Låt oss anknyta tanken till den kallelse vi tidigare talat om här. Gud har nämligen givit ett löfte i samband med kallelsen att nalkas Gud. Kallelsen löd: nalkens Gud, så skall han nalkas eder. Om du som lyssnar till vår radioandakt just nu känner med dig att du inte har gemenskap med Gud, så är denna andakt till just för dig. Kom ihåg löftet om att Gud skall gå dig till mötes med sin nåd. När den förlorade sonen vände tillbaka hem från främlingslandet och till fadershuset, så skyndade fadern honom till mötes och slöt honom i sin famn. Detta är Jesu egen beskrivning om Guds ömmande faders hjärta för en botfärdige. Kom innan det blir för sent.